Nu. Vad gör man om linneskåpet luktar fukt? Letar rätt på den skyldige. Strör ut kryddnejlikar bör du göra också. Vad är den huvudsakliga ingrediensen i bröd? Deg. Hur får man håriga kaktusar att inte gulna? Ja, det är knepigt. Man rakar dem lite och sen tar man ifrån dem cigaretterna. Nej, man ger dem ett årligt bad. Hur fräschar du upp bullen? Ja, man får väl ta tillbaka Martin Timell. Ja, det var ju så dumt. Jag hade tänkt mig om man skulle doppa den i mjölk och lägga den i en medelvarm ugn i 5-10 minuter. Ja. Var hittar du hoppskärten? Oj, det brukar vara på TV1000 runt midnatt.